Hallå! I den här videon så kommer vi att ge oss in i ett litet annat ämne. Reparation av stolar. På order av högre instans så måste jag fixa några stolar här. Som har blivit väldigt rangliga. Som de har släppt i limningen helt enkelt. Så tanken nu är att vi ska ta och plocka isär de här och limma om dem. De här stolarna är limmade en gång tidigare med, jag tror det är polyuretanlim. Och vad jag förstår så det blir ju ganska hårt så att det spricker sönder ganska snabbt. Så nu ska jag prova att använda ett annat lim. Titebond. Det ska vara, jag tror de kallar det för hudlim. Det låter väl lite grann sådär men de brukar visst kalla det för hudlim. Det ska inte bli lika hårt utan det ska fortfarande vara lite elastiskt. Så det är det jag ska prova nu. Så nu är det bara dags att köra med lite, ska ta isär stolen. Ja, det är bara att ge sig på och skruva ut här då. Typ träskruva. Och så är det några skruvar här under i sitsen tror jag. Kommer det lite grejer. Här måste vi ha något att försöka få lös limmet med. Prova med en sån här och få in. Så, då fick vi lös sitsen. Som sagt, den här är limmat tidigare någon gång. Så det är väl lite sådär. Ja, då ska jag ha på lite av det här limmet här. Se om det blir något bättre med den här typen av lim. Det gäller att komma ihåg vilken väg det här ska vara också. Vilken som ska vara vart. Så. Det var väldigt lättflytande. Jag trodde det skulle vara lite mer trögflytande. Med lite skruvar här. Det blir spännande att se om det här limmet är något bättre än ursprunget. Jag tror jag ska sätta lite grann på sitsen också. Kanske bidrar med att hålla ihop det lite grann. Ja, jag ska sätta några tvingar på den här. Ja, det var första stolen. Då är det nästa. Ja, då har jag förberett och tagit isär nästa stol här. Så nu ska jag försöka plocka ihop den. Den var lite... Ska säga lite sämre skick. Så vi hoppas att vi får ihop det på något bra sätt här. Det är lite svårt för er att se men den är ju fräst snett så det är som inte raka. De här är inte raka. När man då väntar några gånger där är man ju lost. Som sagt var det blir spännande att se hur det här limmet funkar. Och då är det de här som ska dit. Det var ju lite fiffig och numrera
Intressant om det blir fel här. Ja, då har vi fått lim på alla delar här. Så vi får ihop det. Så där. Det har varit lite överflöd där, måste torka bort. Men vad jag kan förstå, det här limmet ska gå att lösa upp efter det har torkat. Sätta dit den här sitsen så håller ihop lite bättre kanske. Ja, men då har vi skruvat ihop den här stolen också. Så då får vi ta och jag ska sätta några tvingar här och hålla ihop dem. Ja, då har vi fixat lite stolar. Det blev ju ett litet prioriterat arbete då orden kommer från högsta ort. Så vi får se hur det ser ut eller hur det känns när det har torkat. Så ska jag trolla fram en torkad stol. Ja, här har jag då första stolen som jag limmade. Den har ju nu torkat den tid den ska torka och den känns betydligt stadigare. Sen får vi se hur länge det håller. Men det här limmet då, hudlimmet, om det är som de säger så ska det ju vara lite segt så att det klarar såna här små rörelser. Ja, vad jag förstår både polyuretanlim och trälim inte riktigt klarar. Får vi testa det, får vi se vad det blir för resultat av det hela. Glöm inte att gilla och prenumerera. Man vet aldrig vad som händer i det här garaget. Klicka på prenumerera så syns vi. Ha det bra!